Hejsan, Tommy Paulsson Parts här. Idag ska vi prata lite om vårt sortiment av hydraulpumpar. Förutom ett stort sortiment av pumpar till traktorer och entreprenadmaskiner så har vi ju även ett sortiment av standardpumpar som vi lagerhåller. Och då har pumparna Europafläns. Och de är indelade i tre grupper. Här har vi den lilla grupp 1, grupp 2 och grupp 3. Och gemensamt för alla i gruppen är ju att de har lika stor fläns på det här hållet. De har samma axel och de har samma yttermått på det hållet, men de kan vara olika långa beroende på sitt deplacement, som vi strax ska förklara vad det är. De olika deplacementen inom gruppen gör att pumpens pumphus, mellandelen här, den får olika längd. Den är ganska kort på de minsta i gruppen och blir längre och längre ju större pumpen är. Deplacementen inom grupp 1 kan överlappa något in på grupp 2 och grupp 2 kan överlappa lite in på grupp 3. Det som kan vara avgörande vilken pump man vill ha, det kan ju vara hur stark axel man behöver, vilken storlek på axelkoppling man har och lite andra sådana grejer som gäller inbyggnaden av pumpen. Eftersom det kan finnas samma storlek inom grupp 2 som inom grupp 3 så kan det vara sådana saker som avgör. För att förklara lite grann vad deplacementet innebär så har jag öppnat en pump här, tagit bort den främre gaveln och lagringen för pumpaxlarna. Deplacementet räknar man i kubikcentimeter och då är det all den olja som får plats mellan kuggarna när man räknar båda kugghjulen och som passerar när man har vridit pumpet ett varv. Den mängd olja som har kommit ut här på trycksidan, det är lika många kubikcentimeter olja som pumpen är märkt med. Det är deplacementet på pumpen. I det här fallet så är pumpen 26 kubikcentimeter. Snurrar vi den ett varv så kommer det ut 26 kubikcentimeter olja här. Sen kommer vi att räkna om det till liter i minuten, för det är ju det flödet man egentligen brukar räkna med. Men jag vill bara förklara vad deplacementet innebar. Den här pumpen som vi tittade på, den hade ett deplacement av 26 kubikcentimeter. Om vi då tänker oss att vi kör den på ett varvtal av 1500 varv, det är ju ganska vanligt på elmotorer, så kommer vi att få ut ett teoretiskt flöde på 39 liter i minuten. Och formeln bakom det är deplacementet gånger varvtalet blir lika med flödet. I verkligheten så har vi ju förluster inuti pumpen och runt omkring där, så att vi kommer ju inte att få ut det teoretiska flödet i verkligheten. Man kan väl räkna bort ungefär 5% när det gäller en ny pump. Så någonstans runt 37 liter i minuten kommer vi få ut med det här exemplet. Lite senare ska vi testköra en pump i provbänk också för att se att det verkligen stämmer. Så vi tog 26 gånger 1500 och då får vi ut 39 000 kubikcentimeter. Men det räknar vi ju inte med, så vi kan flytta decimalen tre steg här och tre steg här. Och då blir det ju i verkligheten 26 gånger 1,5, som är betydligt lättare att komma ihåg, som ger ett flöde på 39 liter i minuten. Det är så man brukar tänka runt det. Man kortar ner det till liter i minuten och man kortar ner det här 1500 till 1,5 i det här fallet. Och på så vis är det lite lättare att hålla ordning på det. Och så minus förluster så får vi 37 liter i minuten ur vårt exempel här. Det kan ju vara så att man har ett önskat flöde när man ska välja ut en hydraulpump och att det är det önskemålet man utgår ifrån. Då ska jag visa hur man räknar i det fallet.
Nu tänker vi oss att önskemålet är att få ut 39 liter i minuten. Varvtalet är 1500 varv, som vi räknade med i förra exemplet. Då tar man det önskade flödet, dividerar med varvtalet och då blir svaret kubiktalet på den pump man behöver. 39 dividerat med 1,5 ger 26, som ju står för kubikcentimeter på pumpen. Då räknar man åt det hållet istället. Det finns ju lite olika sätt som man kanske vill driva sin pump på. Om man till exempel måste remdriva den, så är en sån här standardpump inte avsedd för det egentligen, på det sättet att axelns lagring inte är tillräckligt stabil. Då kan man komplettera pumpen med ett stödlager. Så inuti här ligger det en ganska stabil lagring. Då sätter man på en splinesad hylsa på pumpaxeln. En hylsa som påminner om den här, som passar här på. Och sedan så kan man sätta på den här. Hylsan gör att pumpaxeln är förbunden med denna axel. Och den här är ju lagrad ordentligt, så här kan man sätta på en remskiva om det är det man vill använda för att driva den. Så stödlager kallar vi den biten. Man kan ju driva pumpen direkt mot en elmotor. Och då är en sån här axelkoppling ett bra alternativ. Den har ett gummimellanlägg här som kallas för spindel. Och den tillåter ju en... Den förlåter lite fel, men inte för mycket. Det ska ju helst vara helt i linje med varandra. Då sätter man den ena halvan på pumpen. Monterar med mutter. Låsbricka och mutter. Och sen kan den sätta på andra halvan som man då har monterat på elmotorn. Så de finns med olika storlekar här för olika stora elmotorer. Och med olika hål i den delen, beroende på om man vill ha den på en grupp 1, grupp 2 eller grupp 3 pump. Vill man bygga en drivning själv? Av någon anledning. Man kanske vill använda en liten kardanaxel och driva den med, för den ska sitta frontmonterad på någon maskin, en traktor eller liknande. Då har vi sådana här medbringare som är avsedda för olika grupp 2 eller grupp 3 pump. Och här på passar då en kardanaxel. Så då kan man ha en liten kort kardan som går från pumpen över till traktorns motor, till remskivan där, eller till vevaxeln rättare sagt. Sen kan man sätta på en sån här hylsa återigen. För att gå vidare med en sån här hylsa som har invändig splinesning. Den här har ju utvändig. De passar ihop med varann. Och här kanske man vill tillverka en egen drivaxel. Och sätta ihop till exempel med att man svarvar till och svetsar lite eller så. För då får man en teleskopisk drivning. Och det kan vara viktigt om man driver med en förbränningsmotor. När den blir varm och så kan den här förlåta att axlarna växer lite. Så man inte skapar en press på pumpaxeln. Det får det inte bli. Det får varken dra eller trycka på pumpaxeln, för då kommer inte pumpen att hålla så länge. Så en teleskopisk sån splines, det är en väldigt bra drivning. Sen måste vi ju ansluta ledningar till pumpen. Och då har vi ju en suganslutning på ena sidan. Normalt är den då störst av dem. På andra sidan har vi tryckanslutning. Och då finns det olika flänsar att köpa som passar till de här pumparna. Här är en fläns som har en rak anslutning. Den kommer rakt ut på sidan här. Invändig gänga, stålfläns. Man kan ha vinklade flänsar, antingen i stål eller som här i aluminium. De levereras med skruv och en tätande o-ring. Det gör även stålflänsen.
Den här axelkopplingen som jag visade nyss, den fungerar ju alldeles utmärkt när man ska driva med elmotor. Och har man då en elmotor med fläns runt axeln, en flänsmotor, då kan man ju använda ett sånt här mellanstycke i aluminium som pumpen sen går att montera i. Och när man monterat pumpen där, då kan man montera den här axelkopplingen. Ena halvan på pumpen, andra halvan på elmotorn och sen docka ihop alltihop. Och då är det viktigt att se till att den här delen som sitter på elmotorn är påpressad tillräckligt långt på motoraxeln så att det inte blir press här. De får inte kunna gå helt i botten, de här kopplingarna. De ska ha lite rörelsemån så att de kan flexa lite grann. För att få koll på om ens gamla befintliga hydraulpump börjar bli dålig så är ju ett ganska enkelt sätt att åtminstone få ett hum om det. Det är att kunna tryckmäta pumpen när den går. Och det här är en vanlig enkel manometer tillsammans med en testslang. Och så med en, den har ett speciellt test nippelfattning här i änden. Och här är själva testnippen. Så om man tar bort slangen så kan man sätta på en skyddshatt där. Så sådana uttag kan ju sitta permanent på en maskin om man vill det. Vill man ha en lite finare mätning och som kan behålla värdet så kan man använda en digital manometer. Båda de här är mätområde 0 till 250 bar. Så till vanliga jordbrukstraktorer brukar det ju räcka till, men det får man ju ha koll på vilket tryck det ska vara i maskinen. En sån här testnippel kan man ju sätta på vilken hydraulisk utrustning som helst. Och för att kunna göra stickprov och hålla koll på att pumpen verkar frisk. Det säger ju inte allt om pumpen, men det säger ju om den orkar upp i tryck. Och gör den inte det, då kan man ju misstänka att något är fel. Ska man vara helt säker, då behöver man ju även mäta flöde. Och det ska jag strax visa hur man kan göra det. Ett enkelt sätt att koppla in en manometer kan ju vara i snabbkopplingarna bak på traktorn. Och efter man har kopplat in den så får man gå in och starta traktorn. Och så får man trycksätta uttaget med spakarna in i traktorn så att man får ut fullt tryck här. De andra är ju stängda nu för ingenting är inkopplat så det kommer ju bara att komma tryck till manometern här. Och så kan man kontrollera hur högt den går upp när man trycksätter uttaget och om det stämmer med instruktionsboken. Det ger i alla fall ett hum om den orkar upp. Det ger ju inte en indikation på flödet, men om den inte orkar upp i tryck så måste man ju ändå åtgärda någonting. Våra pumpar inom grupp 3. De är numera utrustade med gjutjärnsgavlar för att på så sätt bli både tystare och en stabilare pump. Så både gaveln bak och gaveln fram är gjorda av gjutjärn. Medan på de mindre pumparna inom grupp 2 och grupp 1 så används aluminiumgavlar. Så det är någonting som har kommit de senaste åren. Nu har jag monterat en 26 kubiks pump i vår provbänk och kommer att köra den på 1500 varv och se om det vi räknade ut alldeles nyss stämmer. Så pumpen är ansluten med sugledning och tryckledning och sen går det in i provbänken till en varvtalsmätare för motorn och en flödesmätare för hydraulflödet. Här har vi mätaren för att mäta flödet i liter per minut. Och bredvid här har vi varvtalet som mäts på motorns axel. Här under så har vi en temperaturmätare för att kunna kontrollera tempen på oljan. Och så har vi två manometrar med olika tryckområden. Så vi även kan belasta pumpen lite och få lite mottryck. Och när vi gör det så bör flödet hamna någonstans runt 37 liter eller däromkring.
Så då har vi gått igenom lite grann om kugghjulspumpar för hydraulik och hoppas ni har fått en inblick lite grann hur man beräknar flöde och hur man även kan göra för att testa lite grann om de är korrekta eller inte. Har man en gammal sliten pump så en kugghjulspump renoverar man ju inte utan då byter man ut den. Lycka till med det. Hej då!